Jag är fattig bonddräng och jag tuggar mitt snus. Och när lördagen kommer vill jag ta mig ett rus. Sen när jag blivit livad vill jag tampas och slåss. Vila hos en flicka vill jag också förstås. Chip och välkomna till ännu ett avsnitt av två minuter med Gesson här på 1X2. Idag ska vi tala om betting, men inte vilket betting som helst utan sportsbetting. Jag har som vanligt ett trippelsystem redo för er, hämtat från min favoritserie Division 2 Norra Götaland. Det spelas idag på Bet365. Jag kommer inte gå för långrandigt in på analyserna utav matcherna utan kör rakt på. Första matchen, nej nu kör jag. Så jag har inte riktigt så bred värmländska, men det verkar som att många tycker att jag är ganska bred ändå. Första matchen jag har hittat är Karlstad BK hemma mot Grebbestad. Det är en match där KBK saknar Carr och Tankovic. Det är stora avbräck givetvis, men de har gjort klart med två nya spelare. Den ena spelaren är en comeback. Det är Gasmed Batiri, lagets sportchef som vunnit den interna skytteligan 3 år i rad. Han gör comeback efter ett halvår, ett år, sedan förra säsongen då. Han är riktigt bra på den här nivån och han är kanske aktuell för inhopp redan imorgon. Andra nyförvärvet är Oskar Jansson, en värmlänning som hämtas hem till Värmland från IFK Göteborg. Han är en av de största talangerna i Sverige, årskullen 1998. Han var kapten i U-landslagen fram tills det att han tröttnade på fotboll och la av. Men nu har han fått en nytändning, återförenats med sin gamla tränare Paul Olausson i KBK och de huserade ihop i Arvika för många herrans år sedan. KBK brukar ha lätt mot Grebbestad och vann senast hemma på Våxnäs med 6-0 förra säsongen. Där tror jag de vinner idag också. Jag kör på raka ettan till 2 gånger pengarna, men jag väntar handicap och överspel där också, för jag tror det kan bli en urladdning för KBK, även om Grebbestad kommer fokusera på defensiven. Andra matcher jag hittat är Gautiod hemma mot FBK Karlstad. Gautiod är ett mycket bättre lag. Och speciellt nu när FBK saknar båda ordinarie forwards och får in en debutant i målet. Där kör jag på att Gautiod, som är ordinarie enligt mina källor, vinner den här matchen halvtid fulltid. Tredje matchen som jag valt ut är Vänersborg hemma mot Uddevalla. Där har jag en liten, den jämn match är det. Jag tror trots allt att Vänersborg, som skuggar topplagen, tar och vinner den här matchen. Jag tror de tar 3 poäng till 2 gånger pengarna. Sista matchen i systemet är Skoftebyn hemma mot Lerum. Och där ser jag en överkörning ifrån Skoftebyn. De ska vara mycket bättre än Lerum. Och 1,95 på halvtid fulltid tycker jag är riktigt bra. Till alla er som retweetar ett avsnitt så lottar vi ut 5 stycken biobiljetter till 5 personer. Så passa på nu att ta möjligheten att slippa ensamsegla en kväll och kanske dra en storslam med en 2-manna-jolle istället. Ha det gott, hej!